Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen avslutade vi delarna om boken Inuti labyrinten, som utan tvekan innehåller otroligt mycket detaljer som kan användas i ett utredande kring Palmemordet. Motsägelserna mellan olika personer kan vara lätt att bara avfärda som osäkra uppgifter, men med rätt kunskap finns mycket att hämta för den som kan tolka och värdera detaljerna i sin kontext, baserat på vem som lämnat dem, trovärdigheten och tillförlitligheten i uppgifterna, men framför allt de grundläggande bakomliggande motivbilderna för att förstå hur och varför det helt enkelt inte går att förklara något på ett avvikande och oengagerat sätt, när det exempelvis handlar om att städa bort 6 minuter av ett verkligt händelseförlopp. Vi har även redogjort för de märkliga avgränsningarna som gjordes i boken, som gjorde att alla misstankar ledde till polisen och inte till andra myndigheter eller det politiska etablissemanget. Att det var en sossejournalist från statsmedia och sosseblaskan, som enligt uppgifter har sett till att bekosta boken och hur personer runt boken var en del av mörkläggningen. Vi har även lyft fram det märkliga i hur bröderna, trots kontexten med Maja-Lena Rådelius, Gösta Söderström, Anna Hage och Karin Johansson, väljer att bara vifta bort uppgiften om att det tog mellan 7 till 10 minuter innan den första polisen kom till mordplatsen. Denna konkreta uppgift kan rimligen inte förklaras annat än att den helt nya framräknade tiden var avsiktligt framräknad. Vi lyfte även boken i sin märkliga politiska kontext, som gjorde att uppmärksamheten när boken släpptes var mycket sval, och inte förrän Kjell-Olof Feldt under sommaren 1995 skulle ha läst boken och skrev om den i tidningen, så brakade allt loss i media. Men, som ni minns var det inget som ledde till några fler svar på frågorna i boken, utan det handlade bara om en skenpolitisk debatt, som märkligt nog slutade med att en haltande statsminister kastade in handduken. I min värld, ett välplanerat PR-trick för att flytta fokus från något helt annat som hände bakom ridåerna politiskt. Vi lyfte även fram hur bröderna, deras bok användes i en film i slutet av 90-talet, som många tror skrevs ihop av Jan Guillou och Leif GW Persson. Vi lyfte även fram den tyska dokumentären, som det hela tiden har ryktats om varit omtalad för att den verkligen lyfter fram mycket av de sanningar som omgärdat utredningen. Där olika privatspanare fick utrymme att lyfta fram märkligheterna som grävs fram genom åren. En dokumentär som inte visades i svensk media och blev starkt kritiserad av mörkläggningsgeneralen Jan Guillou. En dokumentär som i huvudsak fortsätter på samma tema att peka ut svenska poliser som delaktiga i själva mordet. Märkligheterna med Ebbe Carlsson och smugglingsaffärerna och kopplingarna mellan poliser och politiker. Men vi lyfte även fram det märkliga i att materialet i den tyska dokumentären kommer från statstelevisionen med olika bilder från mordnatten.
Att statstelevisionens Borgnäs är med i programmet och ger lite svävande argument och hänger ut andra representanter från media som lama för att de gärna vill samarbeta med polisen lämnar en hel del frågor att fundera på. Är inte han då en del av det hela? Försöker han fjärma sig från media helt plötsligt och närma sig privatspanarna? Något som till och med Gilo antyder i sitt svar i artikeln. Vilken sida står egentligen Borgnäs på, speciellt som han även ger sig in i diskussionen om Sydafrika? För att försöka hålla en vettig röd tråd och ett pedagogiskt flöde så är det precis här vi kommer att ta vid denna gång. Vi lyfter fram den delen igen ur Gilos artikel och kritiken som kom i oktober 1996. Det finns nämligen väldigt många viktiga detaljer i den för att bara viftas bort, nu när vi mer förstår vilka personer som var delaktiga. Jan Gilo svarar, anhängarna av polisspåret är naturligtvis mer eller mindre stolliga. Där har bröderna Poetiainen säkert rätt. Rent vansinnigt var emellertid den variant på polisspåret som de tyska journalisterna Burkhard Nagel och Claes Dom knappt presenterade i de ansedda europeiska tv-kanalerna NDR och Arte. Där hävdades, utan reservationer, som om allt vore bevisat, att en fascistisk sammansvärjning inom den svenska polisen mördat Olof Palme och att denna sammansvärjning beskyddades av bland andra Ingvar Carlsson, Carl Lidbom, Lena Hjelm-Wallén och Olof Palmes son Mattias. Då de två tyska förmågorna inte gärna kan ha rest till Sverige på 14 dagar för att helt på egen hand skapa denna story så måste man fråga sig vilka källor de hade. I deras film framträder en stor del av det svenska privatspannarförbundet, Lars Borgnäs, Sven Aner, Ola Alsen, Kari och Pertti Poetiainen och de för mig okända journalisterna Olle Minell och Gunnar Wall. Samtliga dessa svenska källor är i vart fall entusiastiska anhängare av teorin att det var svensk polis som mördade Olof Palme. Men, frågade jag mig då, står de också bakom den mer renodlade galenskap som de tyska journalisterna presenterat? Eller skulle tyskarna, opåverkade av sitt säregna urval svenska källor, helt på egen hand kommit på sånt där som att gärningsmannen var Hans Holmér och att Olof Palmes son ingick i konspirationen? Frågan borde ställas till de privatspanare som medverkat i programmet. Bröderna Poetiainen bedyrar nu att de är oskyldiga. Jag tror dem. Tidigare har privatspanaren Lars Borgnäs försäkrat att inte han heller kan ansluta sig till sina tyska kollegors värsta dumheter. Om det vet jag inte riktigt vad jag ska tro. För i onsdags kväll framträdde Lars Borgnäs på nytt i tv-programmet Striptease och anslöt sig nu till Sydafrikaspåret. Dock med den nyanseringen att svenska poliser, särskilt vapenhandlaren och före detta polisen Ö, fortfarande var gärningsmän. Enligt Borgnäs kommer nu den fascistiska konspirationen från Sydafrika, dock med svenska poliser som gärningsmän. Den varianten är faktiskt påfallande lik stolligheterna i tysk television. Lars Borgnäs lade bokstavligen talat pussel. Bitarna, som för åskådligheten skulle vara märkta med olika misstankar, passade förstås in i varandra, som pusselbitar gör när man leker med dem. Gravallvarligt avslutade han sitt program med att anklaga svensk polis för att inte ha lekt samma lek. Nog sagt. Jan Gilo. Artikeln skrivs alltså i mitten på oktober, men hänvisar till Gilos krönika i Aftonbladet i slutet på september om den tyska dokumentären, där det framgår att Gilo har just efterfrågat vad bröderna tycker om slutsatserna som tyskarna kommit fram till. Det är precis det här som bröderna reagerar så starkt på i artikeln. Den stora poängen är alltså här, att Gilo starkt ifrågasätter varför bröderna har varit sådana nyttiga idioter och deltagit i den tyska dokumentären, där slutsatserna om polisers inblandning dragits så långt. Precis som vi tog upp i förra avsnittet så försvarade sig bröderna hårt och tog avstånd från alla andra konspirationsteoretiker och lyfte fram att de bara redovisade sakliga fakta och inte tog ställning för något. Hela denna skendebatt får alltså bara en rimlig förklaring i denna pajkastning om man förstår att Gilo är sosseblaskan personifierad och att det troligen är samma blaska som betalat för bröderna Poetiainens bok via Herbert Söderström vi tidigare gått igenom. Gilo nyttjar alltså möjligheten att klumpa ihop många av de personer som ifrågasätter utredningen genom att dra alla över en kam. Men
Det finns lite andra saker som blir intressanta i sammanhanget. Gilo lyfter verkligen det märkliga. Skulle verkligen 2 tyskar på 2 veckor komma fram till dessa slutsatser om det inte kommit från någon av privatspanarna? Säger inte det att det faktiskt var ett svenskt beställningsjobb? Att det var någon med mer kunskap om utredningen och vilka stora stötestenar som fanns i debatten vid denna tid? Hade verkligen tyskar koll på detta? Eller var det någon av de så kallade privatspanarna som låg bakom? Gilo nämner även de okända journalisterna Olle Minell och Gunnar Wall och att han knappt känner till dessa personer. Det här är mycket intressant, eftersom vi som börjat gräva i detta öppna sår på senare år nästan ser det som att Gunnar Wall och Olle Minell hör till inredningen kring Palmemordet. Men faktum är att Walls bok Mörkläggning kommer första gången 1997. Och enligt uppgifter har Gunnar arbetat i många år med boken. Första recensionerna dyker upp i början av 1997, så även denna bok var alltså en del i propagandamaskineriet redan vid denna tid. Det är bara att ta del av vilka som även uttalade sig om boken. Som exempel. En imponerande bok, en kraftansamling som överträffar det mesta. Vad Wall skildrar är en regering i långt gånget moraliskt förfall som lägger sig i polisens och åklagarnas arbete och intrigerar på alla nivåer. Man kan se boken som en sorts lektion i demokrati. Bo G. Andersson i Grävande Journalisters tidskrift Skop nummer 2 1997. För den som kommer ihåg är det alltså samma Bo G. Andersson som bara för några år sedan snickrade ihop 30 sekunder som skulle tidshoppa händelserna på Sveavägen bara för att friskriva Christer Pettersson som ett avvikande mordplatsvittne. Även en annan kommentar som Wall lyfter fram kring den nya upplagan är intressant. Gunnar Wall redovisar fakta. På grundval av fakta skapar han sammanhang. Också hans hypotetiska resonemang, när de förekommer, är förankrade i fakta och därför alltid intressanta och meningsfulla. Wall är en grävande samtidshistoriker med en betryggande källkritisk hållning. Men han är samtidigt också den engagerade medborgaren och demokraten som envist vägrar acceptera att omständigheterna kring mordet på Sveriges statsminister tillåts begravas under desinformation och undanhållande av relevanta fakta. Han söker sanningen om mordet, och han gör det därför att han menar att ett uppdagande av sanningen är av fundamental betydelse för den svenska demokratin. Mörkläggning är en bok som bör läsas av alla de som liksom Wall anser att öppenhet och demokrati alltid måste värnas. Redaktionen på nättidningen E-folket 30 oktober 20. Hoppas E-folket någon dag får äta upp att Wall anser att öppenhet och demokrati alltid måste värnas. Har informerat E-folket om mitt utredande sedan mars 2022 och den enda reaktionen från Thomas Widén var tack, postum humanitas. Vi pusslar vidare. Handslag. Thomas Widén. Och när det gäller Olle Minells propagandamaskineri via proletären så var det bara intressant att gräva i Palmemordet så länge det handlade om högerextrema svenska poliser som var måltavlorna. Det är bara att ta del av vad Olle Minell svarade mig den 11 januari 2022 när jag delade min utredning, primärt om Engström, SE, och förklarade hur utredningsmaterialet och vittnesmålen var nyckeln till att lösa upp mordet. Hej! Har tagit del av vad du skrivit. Håller med dig till stor del av vad du skrivit om SE, bland annat om att han är utsedd till syndabock och att det är han som springer upp för trapporna och att mördaren förmodligen viker vänster Luntmakargatan. Du kan läsa min recension av Nex-filmen i Proletären, googla på mitt namn eller på Proletären så finns det artiklar att läsa. Är också överens med att Thomas Petterssons bok kan vara ett beställningsverk med syfte att kunna lägga ner mordutredningen med SE som syndabock. Här skulle det kunna grävas mera. Jag har bevakat Palmemordet sedan dag 1, jobbar fortfarande med det och säkert skrivit upp emot 100 artiklar i ämnet och gett ut en bok i ett tidigt skede, cirka 1989 polisspåret, om mordet på Olof Palme. Bland annat har jag skrivit om den oidentifierade taxichauffören som stoppade Söderström. Hela Palmeutredningen har haft ett enda syfte, mörkläggning och därmed manipulationer i syfte att mordet inte ska klaras upp.
Att idag 36 år efter mordet lägga ner tid på att nagelfara uppgifterna som Dalsgaard/Kristensson lämnat leder inte något framåt idag, även om du kan ha rätt i det du skriver. Dalsgaard var ju med i proletäranrättegången där jag hade skrivit att han kunde ha ingått i en mordkomplott mot OP. Min bestämda uppfattning, och proletärens, är att lösningen finns i det outredda polisspåret och Säpos roll i det hela. Och där gräver jag snedstreck vi fortfarande. Det är ett politiskt mord och en sammansvärjning vi har att göra med. Bra att du engagerar dig. MVH. Olle Minell, proletären. Jag antar att jag inte behöver tydliggöra den fullkomliga okunskapen i att ha engagerat sig från dag ett, efter mordet och fortfarande nästan 36 år senare hävda att nagelfara uppgifterna som Dalsgaard/Kristensson lämnat leder inte något framåt idag. Hur pinsam får man då vara? Är det svårt att förstå vart Minell har tagit vägen i debatten? Varför han inte svarar på meddelande via Facebook? Blir det inte tydligt för alla andra att han bara har bestämt sig att det är högerextrema poliser och Säpo som är skyldiga till mordet? Allt tyder alltså på att det inte är en slump att bröderna Poetianens bok, Walls bok, den tyska dokumentären, Borgnäs deltagande kommer ungefär samtidigt och klumpas ihop i samband med att Mariasin-kommissionen ska arbeta och bjuda in till dialogmöten. Ni minns väl videosnutten i förra videon om hur stolt Fritz G. Pettersson äntligen var att han fick 30 minuter att framföra sina åsikter på. Mariasin-kommissionen som arbetade mellan 1995 till 1999, tidigare överslättande kommissioner har ju inte fungerat och förtroendet för rättsapparaten börjar krackelera mer och mer. Det handlar alltså denna gång om att stryka medhårs istället. Att lyssna, verka intresserade, uppmuntra, men sedan skjuta fram tid, vara upptagen eller otillgänglig. Vi har även nämnt filmen Sista kontraktet som släpptes 1998, som till och med hade en sydafrikansk yrkesmördare som genomförde mordet och som sedan sköts, men spårade ur i alla andra detaljer om motivbilder och vem som planerade det. Det är också på temat stryka medhårs som vi också måste lyfta fram elefanten i rummet och fokusera en hel del på det. Nämligen det som Gil också lyfter fram i artikeln, väldigt syrligt. Att Borgnäs tidigare tagit avstånd från slutsatserna som tyskarna drar i sin dokumentär, men att Borgnäs bara några dagar innan anslutit sig till Sydafrikaspåret, dock med nyansen att det fortfarande var svenska poliser inblandade och främst polis Östling. Där Gillo menar att Borgnäs påstår att Sydafrika låg bakom dådet och att svenska poliser utförde det. Hur Borgnäs gjorde programmet, som att lägga pussel och hånade polisen för att inte kunna göra det. Den stora poängen som Gillo lyfter fram här är verkligen relevant och mycket avslöjande. Det är nämligen just i samband med att den tyska dokumentären diskuteras och Borgnäs ska befinna sig på privatspanarsidan, trots sin statstelevisionsanställning, som Dekokbomben briserar i Sydafrika. Det är då Boris Erssons alla uppgifter lyfts fram på TV4 i Kalla fakta, där alla omständigheter kring Daisy Farm, Dirk Coetz, de kockar som allra mest uppmärksammande, som Borgnäs gör det mycket anmärkningsvärda, att extrainsätta ett striptease-program på statstelevisionen som väver in mycket av uppgifterna som kommit fram. Men sedan vinklar hela programmet till att handla om svenska högerextrema poliser i allmänhet och Östling i synnerhet. En avslöjande detalj som man även kan dra som parallell till den tyska dokumentären med bilder statstelevisionen och från mordnatten är att Borgnäs i sitt pusselavsnitt även använde sig av Boris Erssons bilder från hans intervju med Craig Williamson. De bilder som Boris spelade in redan 1994 och som fanns med i Boris 2 fina dokumentärer om Sydafrika som visades på statstelevisionen hösten 1995. Så förstå verkligen i vilken kontext som det här så kallade Sydafrika-avsnittet gjordes, när Borgnäs, trots alla uppgifter om Sydafrika från Boris Ersson själv och som finns som material i statstelevisionens arkiv, väljer att aktivt vinkla det till svenska högerextrema polisers utförande på Sveavägen, oavsett vem som ligger bakom.
Det är här vetskapen om att statstelevisionen redan från mordnatten och speciellt dagarna efter mordet, med att hjälpa Palmeskenutredningen att locka in oskyldiga vittnen rakt in i mörkläggningens gap, börjar förklara en hel del om hur Borgnäs har varit inblandad genom åren. Analyserar man Borgnäs uppgifter i det insatta Sydafrika-avsnittet, så redovisar han många uppgifter som inkommit om Sydafrika men förminskar dessa som osäkra. Borgnäs lägger istället tid hos en snubbe i Holland och Expo-kollegan, särskilt i England som självklart har ett oavkortat fokus på högerextrema personer, och ännu en gång ska Bertil Wedin grävas upp och antydas vara den länkande personen mellan Craig och dådet på Sveavägen. Samma källor som Stig Larsson och Stocklassa använde för att hänga ut Bertil. Trots att till och med Borgnäs lyfter fram att Craig bodde i PAs lokaler på mordnatten och så många svenska poliser varit i Sydafrika på privata resor, som Borgnäs uttrycker det. Det är verkligen här som Borgnäs program verkligen leder alla in på att det måste finnas en lokal förankring för att detta Sydafrika ska kunna genomföra dådet. Men det blir bara pinsamt när man vet att Craig under så många år har varit i Sverige och haft kontakter med högt uppsatta svenska socialdemokratiska företrädare. Det blir nästan pinsamt övertydligt att när uppgifter om lokal förankring i tal spelas upp, visas bland annat bilder på när polisen A tar emot blommor vid mordplatsen. Den som vi visat så många gånger. Kom ihåg att i Boris Erssons uppgifter känner inte ens källan till Bertil Wedin, utan han är bara en utpekad syndabock i svensk media. Kan det verkligen inte bli tydligare hur fokuset flyttas från sydafrikanska regimen till svenska högerorienterade poliser, och att hela temat för det nyinsatta programmet bara ska handla om att fortsätta peka ut svenska poliser, som är det som pågått länge nu i media. Hoppas att alla, likt mig själv, kan lägga tidigare vinklade uppfattningar åt sidan och bara försöka ta in konkreta belägg som kommer att lyftas fram. Det är nämligen så att jag ärligt inte heller i min vildaste fantasi kunde förstå hur Borgnäs, som var så hård genom åren, kunde varit delaktig i mörkläggningen. Borgnäs som så konfrontativt ställde poliser, åklagare, politiker mot väggen i tv-programmen vi alla tagit del av genom åren. Självklart blir man så känslomässigt påverkad av att de ansvariga inte kan svara på frågor, inte har bättre svar eller ens gör det jobb de ska. Självklart påverkas man av hur sakligt och konkret som frågorna ställs i programmen och vilka vittnesuppgifter och reportage om dessa som legat till grund för många av programmen och alla grävanden. Jag föll också i den fällan i början. Dilemmat är nämligen att allt pekar på svenska polisen som att ligga bakom själva mordet. Det är alltså i själva innehållet och avgränsningen som den avslöjande förklaringen finns. Vilket blir tydligt när vi vet att Sydafrika och skytten Anthony White ligger bakom själva mordet. Till och med ett tips som Borgnäs själv fått av vittnet som arbetade på Säpo lämnade till honom. Det är ännu en gång man måste försöka sätta in en person och vad han vet i sin kontext. Väljer man att i samband med att Sydafrika blommar upp som spår att producera något som fångar upp det, men sedan ändå vinklar det som att det var svenska poliser som låg bakom, så finns det inte längre någon rimlighet i det. Självklart är helheten med Borgnäs otroligt tudelad. Många av de uppgifter som Borgnäs lyft fram har varit avgörande för att lyckas nysta upp den här soppan efter så många år. Alla oskyldiga vittnen som fått komma till tals i Borgnäs program i statsmedia, både i radio och på tv. Men, tittar man på vad som lyfts fram, så är det bara svenska poliser som misstänks för både det ena och det andra. Som exempel hur personer blivit erbjudna att skjuta statsministern innan mordet, där svenska poliser skulle varit inblandade. Mitt tips är verkligen att se om mycket av Borgnäs material och bara ha en enda grundläggande rimlig utgångspunkt, medan du gör det. Om ingen svensk var inblandad i själva mordet, hur mycket bärning och belägg finns det då i Borgnäs material, överhuvudtaget? Ingenting. Tänk också på vad den extremt slipade och duktiga journalisten Borgnäs hade möjlighet att göra i samband med att de kockbomben briserade och Borgnäs ändå plockade klipp från arkivet med Boris krigmaterial. Hade Borgnäs bara hört av sig till Boris och bett honom förklara alla uppgifter han sedan lämnade till polisen i Luleå, så hade Borgnäs fått reda på att Rian och Dirk aldrig hört talas om Bertil Wedin och andra villospår.
Och att Rian hade papper på hur mycket som Anthony White fick för mordet på statsministern och vilket konto det betalas mellan. Svart på vitt. Borgnäs åker alltså till Holland, men frågar inte ens Boris om vad det var för konkreta uppgifter han fick tag ifrån personerna i Sydafrika. Trots då att Borgnäs är väl medveten om att poliser varit där och att Craig var här på mordnatten i IPAs lokaler. Den vägen gick inte den så kallade sanningssökande journalisten Borgnäs. Han pekade istället ut Östling med entourage för mordet. Eller som Gillo uttryckte det, för i onsdags kväll framträdde Lars Borgnäs på nytt i tv-programmet Striptease och anslöt sig nu till Sydafrikaspåret. Dock med den nyanseringen att svenska poliser, särskilt vapenhandlaren och före detta polisen Ö, fortfarande var gärningsmän. Enligt Borgnäs kommer nu den fascistiska konspirationen från Sydafrika, dock med svenska poliser som gärningsmän. Försök att förstå det här. Vi har alltså två mörkläggande personer, där det är lätt att vifta bort en av dessa eftersom det bara är en som har visat sig genom åren stå på oskyldiga vittnens sida. Men tar man in kritiken som Gillo framför, så stämmer den i sak. Det är det som avslöjar Borgnäs i just den här situationen, och även hans deltagande i den tyska dokumentären. Självklart är det inget som någon av dessa mörkläggare kan gå in närmare på att försvara och förklara, men att de kan vara så konkreta och tydliga, utan att avslöja för mycket, är att de redan vet vad den verkliga sanningen är. Det är just då som Gillo kan ge sig på Borgnäs och sakligt framföra att oavsett vilket annat spår som gäller, så är det bara vinkla tillbaka det till svenska poliser. Som faktiskt varit Borgnäs oavkortade fokus under så många år, trots att han lindat in det i att han bara som journalist granskat utredningen. Som bröderna Puutiainen lyfte fram i samma artikel, så anklagade de Gillo för att fortfarande tro att Christer Pettersson var den skyldige fortfarande under 90-talet, vilket många mörkläggare var delaktiga och tvingade att förhålla sig till. Att lyfta just ett så konkret exempel kring Borgnäs i en så omvälvande kontext som vid denna tidpunkt visar på hur mycket information och slutsatser man kan dra av en så liten text i en tidning, om man även förstår kontexten som personerna som omnämns befinner sig i vid denna tidpunkt. För mig var det också en pedagogisk poäng att börja med när det gäller Borgnäs, eftersom det är en av de svårare mörkläggarna att lyfta fram i ljusläggningen. Pedagogiskt hade det eventuellt varit svårare att genomföra på något annat sätt, eftersom de som följt kanalen vet hur många avgörande uppgifter som används och som kommer från Borgnäs program och artiklar i tidningen. Hade jag bara lagt upp det som att även Borgnäs är också en mörkläggare, så hade säkert många tröttnat på att få reda på hur alla de hjältar som personer tidigare haft och följt och köpt böcker av har varit mörkläggare. Men tänk också på hur mycket det förklarar saker som ni har varit med om och att Palmemordet fortfarande är olöst. Mycket har även berott på att jag har velat att Borgnäs ska kliva fram och göra det själv, efter all den kontakt jag själv haft med honom och delat min utredning och mina framsteg med under en väldigt lång tid nu. Men, eftersom det troligen inte kommer att hända, så är tiden mogen för att även lyfta fram den delen, som är en minst lika viktig och avslöjande del i mörkläggningen av Palmemordet. Den mycket viktiga och avgörande nyckeln, som jag hoppas nu har sjunkit in i alla former, är att statsmedia, både radio och tv, var otroligt involverade i själva mörkläggningen direkt efter mordet och att Borgnäs självklart varit en del av det under alla år. Med det sagt kommer alltså Borgnäs bli fokus framöver. Det kommer att försöka balanseras på ett nyanserat sätt, då det handlar om både fördelar med det Borgnäs lyft fram, men också när det handlat om rena villospår och smalt polisspårsutpekande, oavsett övriga uppgifter. Det kommer också bli många paralleller mellan Borgnäs och Wall, eftersom de fortfarande arbetar ihop i mångt och mycket. Exempel på det var när de båda blev ansatta i podden, i en serie som handlade om att granskarna skulle granskas. Även om jag på den tiden fokuserade på att syna de två personerna som gick på Borgnäs och Wall, som för övrigt förespråkade Engström som gärningsman, så finns det en del i det materialet som också avslöjar vad som var märkligt med Borgnäs granskande förhållningssätt mot Palmeskenutredningen. Nu när vi ändå satt scenen, och pedagogiskt försökt att även nyansera en svartvit bild med att även förklara hur boken Inuti labyrinten både kan vara en otroligt detaljrik och fantastisk resurs, men också kan vilseleda och förstöra utredandet,
genom att föreslå ytterligare en ny felaktig larmtid och tid för polisens ankomst till mordplatsen. Så gäller även samma sak för Borgnäs bidrag i och omkring Palmemordet. Det är det vi ska försöka förklara så detaljrikt som möjligt framöver. Speciellt som vi nu vet vad som har hänt vid mordplatsen, vilka personer som varit inblandade och varför och på vilket sätt som den nödvändiga mörkläggningen skedde. Borgnäs har utan tvekan bidragit med otroligt mycket fantastiska uppgifter genom åren. Borgnäs är den person som har lyft fram och stöttat många oskyldigt indragna vittnen och gjort detaljrika reportage om deras iakttagelser och uppgifter från mordplats och mordkvällen. Det är bara lyfta några av alla dessa vittnen, som Ulla i Gamla stan, Sunniva T på Drottninggatan, som såg en polisbil utanför fönstret med teknisk utrustning i baksätet. Vittnen utanför Grann som såg någon bete sig märkligt mot Olof Palme och där ett av vittnena senare blev hotad av åklagerskan i Palmeskenutredningen. Borgnäs har även lyft fram Säpo-vittnet Ylva G, som både såg Antoni White i Säpos lokaler och hörde en Säpo-chef skrika urskuldande att Palme blev skjuten som privatperson och inte statsminister. Vi har hört Borgnäs lyfta fram vittnet Jeppsson och till och med fick Jeppsson att inse att han bara antagit att gärningsmannen var den personen som sprang upp för trapporna, när det kan varit någon annan. Alla dessa uppgifter är såklart helt avgörande för att vi hade kunnat nystat upp soppan så många år senare. Och hade inte Borgnäs ställt åklagarna mot väggen och fått dem att ljuga, vifta bort, ändra sina uppgifter på ett uppenbart avslöjande sätt, så hade det varit svårt att även förstå hur medvetna de var om det verkliga händelseförloppet och hur allt de försökte göra var helt i linje med samma typ av mörkläggning som bröderna Portiainen erfor i samband med utredandet i deras bok. I många av dessa detaljer och redovisningar av vittnens uppgifter, menar jag, finns det ingenting att anmärka på. Det är sakligt, granskande och kreativt ifrågasättande. I dessa uppgifter har inte Borgnäs tagit en mörkläggande roll, vilket jag menar är viktigt att lyfta fram. Borgnäs hade kunnat i denna roll förvrängt vittnens uppgifter för att hjälpa Palmeskenutredningen att släta över allt. Men det menar jag att Borgnäs inte har gjort. Det ska han ha all uppskattning för. Det har såklart inneburit att han varit den personen som många vittnen vänt sig till när de känt misstänksamhet mot utredningen, vilket har varit en viktig roll i mörkläggningen. Annars hade såklart alla blivit misstänksamma om inga granskande journalister tog deras parti. Det var kanske här som Borgnäs försökte bli en del av privatspannargänget, eftersom så många andra vittnen hellre valde att vända sig till fristående journalister som Sven Aner och Ola Ahlsen för att få gehör. Men som motvikt måste man även lyfta fram vad Borgnäs själv bidragit med. Tror ni på allvar att Borgnäs själv tror på att första skottet skulle vara riktat mot Lisbeth Palme? Efter all den granskning som Borgnäs gjort av materialet i utredningen, hört med vittnen om hur de blivit behandlade, hur uppgifter i materialet har förvanskats, att Borgnäs skulle bokstavstolka förhören så hårt och körsbärsplocka dem som tyder på att Lisbeth skulle varit den första måltavlan. Självklart inte, i min värld. Den delen är ett påhittat villospår som tyvärr får läggas i lådan av parasiterande sagor som omgärdar Palmemordet. Men Borgnäs gör det snyggt när han i samma bok i alla fall lyfter fram viktiga uppgifter om vittnena vid Grand. Som vanligt är det ofta viktiga uppgifter man kan ta del av i olika verk, medan det är slutsatser dragna man ska vara väldigt försiktiga med att bara köpa och inkorporera som en sanning. Hade Borgnäs velat lösa mordet hade han kontaktat Boris Ersson, fått uppgiften om att det finns papper på hur mycket skytten Antoni White fick för mordet, för att Borgnäs skulle förstå att inget skott överhuvudtaget avlossades mot Lisbeth. Speciellt inte som Borgnäs varit den som ifrågasatt vapen och annat genom åren. Här har dock Borgnäs även alldeles för lätt köpt sanningarna från Palmeskenutredningen om kulorna, även om han gjorde insatser att nyansera vilken typ av vapen detta skulle begränsas till. Varför grävde aldrig Borgnäs i diskrepansen mellan alla vittnen som uppgav smällare och att det aldrig kunde stämma med de ditlagda kulorna vid mordplatsen? Borgnäs har gjort ett otroligt arbete med alla walkie-talkie-observationer och vittnen som sett dessa. Även att korrekt knyta dessa till många poliser och bilar runt om i stan.
Borgnäs lyfte även fram hur mannen Jeppsson såg försvinna bakom en bil vid polis Djurfälts bil uppe på åsen, som innebar att det verkliga händelseförloppet kunde klargöras. Tänk också på att möjligheten för Borgnäs att faktiskt lyckas ställa rätt frågor till olika vittnen blir mycket enklare om man vet vad som har hänt. Men som alltid är det poliserna som ska pekas ut. Det är deras uppgifter som ska ifrågasättas i samtalen med Ölvebro och åklagarna. Och som mönstret blev under alla år, så fick de stå där dumma och handlingsförlamade och bara hävda att det var utrett och ingen var inblandad i själva mordet. Det var därför som utpekandet av poliserna var så effektivt, med Borgnäs granskande som projiceringar mot poliserna. En effektiv mörkläggande skendebatt mot en Palme-skenutredning.